Hej och välkomna till denna veckans sändning utav Studio Handelskammaren. Jag heter Johan Trové och jag är vd på Handelskammaren och jag tänkte förmedla lite saker som händer idag och denna veckan. Vi är ju inne den 11 mars 2021 och vi har haft en snöoväder som har dragit in över Västsverige. Men jag tror att de flesta har överlevt det och vi har en fortsatt pandemi. Men jag hoppas också att vaccination med mera kommer igång så att vi kan gå tillbaka till det nya normala. Jag tänkte berätta om tre saker här nu idag. Två riktigt, riktigt spännande och roliga saker som jag tror att man i framtiden kommer säga det där var det verkliga händelsen när det hände. Och det är faktiskt just denna veckan som två mycket spännande händelser har hänt. Det första jag vill nämna det är SEAL, satsningen på elektromobilitet. Och det andra är GoCo-projektet som också har lanserat en gigantisk satsning. Jag återkommer med dem, men jag tänkte också berätta lite om ett seminarium vi hade igår om höghastighetståg. Och det var ett riksdagsseminarium som vi hade bjudit in till. Och det var ett 60-tal riksdagsledamöter som var med och vi fick till oss en hel del. Och det tänkte jag återkomma till om en liten stund. Men om vi börjar med SEAL, en jättesatsning ute vid Säve flygplats. Och det står för Swedish Electric Mobility Laboratory. Och det är en jättesatsning där Castellum, det är RISE och det är Chalmers som, och Energimyndigheten som tillsammans gör en stor satsning för att bygga ett faktiskt världsledande center för testning och laboratorier för framtidens elektromobilitet. Det vill säga fordon i alla dess slag som kan drivas med el. Vi har ju hört talas om eldrivna bilar, lastbilar, men nu kommer också arbetsmaskiner. Man tittar på det här i stor utsträckning för fartyg och även för flyg. Och det är jättespännande att Västsverige hamnar på den kartan och blir kanske centrat för världens utveckling inom det här området. Och det som gör det extra spännande det är att det går igång nu. Jag tror att det första spadtaget är på gång. Och om ni ungefär ska få en känsla för hur spännande det är så är det till att börja med 15 000 kvadratmeter byggnad som man går igång med att bygga. Det motsvarar ungefär lite drygt två stycken fotbollsplaner. Och där ska man kunna både testa framtidens fordon. Kanske inte flygplan, det får man nog göra utanför den här byggnaden. Men också ha utrustning för laboratorier och kontor. Och det tycker jag att vi ska lyssna mer till. Så därför så tycker jag att vi kopplar över till Maria Tilmersson som är ansvarig för Castellum och den satsningen. Så ord och bild över till Mariette och min kollega Moa. Hej, nu står jag här med Maria Tilmersson på Castellum. Vad är din roll där? Jag är region-vd så att jag ansvarar för Göteborg och ett par andra städer i västra Sverige. Ja, spännande. Vi har precis fått lyssna lite på Johan där han har berättat om den här nya satsningen SEAL. Mm. Och ni är en del av den? Ja, vi har den stora glädjen att vara de som ska hjälpa till med den här anläggningen. Bygga den, se till att den kommer på plats på Säve då, som vi äger sedan 2 år tillbaka. Så att, det är vi superglada för och också utifrån att det här med elektromobilitet, nu har vi samlat så många aktörer på Säve som verkar inom det området. Och det är ju till exempel Heart Aerospace som ska bygga det här 19-sitsiga elflygplanet och vi har ju sedan innan de tunga spelarna i fordonsindustrin finns ju redan på Säve och gör tester och det handlar ju också om elektromobilitet och sådär. Så att det känns som att nu får vi också en superviktig liksom intressant spelare som, ja, som ska verka inom framtidens hållbara mobilitet och jobba med forska på batteriutveckling och sådär. Så att vi är så himla glada. Ja? Ja. Hur stort kommer det här bli? Jättestort hoppas vi. Vi har fått faktiskt
massa telefonsamtal denna veckan bara från bolag som säger hej, vi har läst att vi håller på med det här, kan vi på något sätt, kan ni hjälpa oss att knyta ihop oss med SIL? Så vi, det här ligger ju väldigt mycket i tiden, och så vi hoppas ju att väldigt många aktörer kommer att samlas kring, och det är ju hela våran tanke liksom, att är man geografiskt på samma plats så vi kan erbjuda arenor för de aktörerna att träffas, så får man ju väldigt mycket synergi utav det. Men sen hoppas vi också på att kunna testa saker. Alltså, för Säve har ju, det är så otroligt stort område, så vi har ju tänkt bygga mycket logistikfastigheter också. Och där möter man ju en del utmaningar i det här med framtidens hållbara mobilitet, att om du inte åker med lastbilen till macken och tankar diesel längre, så måste ju man också fundera på en infrastruktur då för landning, och vem ska sköta den? Och där håller vi på med jätteintressanta samarbeten med, där vi har Volvo, några spännande kunder och också energibolag inne, och liksom fundera på hur ska vi göra med det här framöver, och där vi tänker att vi kör en pilot och också liksom de här affärsmodellsfrågorna att vi testar. Så att på något sätt så blir det också mycket av det här som händer inom det tekniska området, och inom kan vi också på något sätt direkt omsätta i någon slags riktig verksamhet på plats. Så att det känns jättekul, kul och spännande. Så att nu så sätter vi igång och bygger på måndag, tror jag, de sätter spaden i backen. Så nu kommer vi att försöka bygga på så fort vi kan. Mm. Och i de här byggnaderna, vad ska finnas här? Är det labb, är det kontor sa du, men är det också ytor för att testköra fordon? Mm. Absolut, den största ytan är ju labb och testytor inomhus, och det handlar ju om att fordon ska kunna köra runt där inne, och det testas ju också på massa olika sätt som inte bara är att man kör fram och tillbaka, utan så det är ju de absolut största ytorna på test, och sen en kontorsdel, och det man har pratat om nu är väl ungefär 50 medarbetare som kommer att sitta i den kontorsdelen då. Så att, Och vi ser fram emot att följa den här resan. Ja. Förhoppningsvis kan vi kanske komma tillbaka vid senare tillfälle och rapportera igen. Tusen tack. Ni är så välkomna. Tack så mycket. Tack. Det där var väl jättespännande. Jag hoppas att ni gillade det också. Och som sagt, Västsverige har ju sedan tidigare varit centrat för transporter, mobilitet, fordon. Och det här kommer ytterligare att växla upp det området. Och elektriciteten är på väg in i hela transportsektorn. Så det här ska vi verkligen följa. Och jag tror att om 20-30 år så kommer man säga att den där satsningen, det var det som ytterligare satte Västsverige på kartan. Jag vill också nämna GoCo Health Innovation City, som är en gigantisk satsning som också lanseras idag. Den sker vid AstraZenecas anläggning i Mölndal, och det är inte vilken satsning som helst. Där går ett antal stora aktörer in och ska bygga ett nytt center för framtidens forskning inom life science, hälsa, medtech. Och det är inte vilka som helst som går in där. Det är Investor, det är AstraZeneca, det är också Sahlgrenska och flera andra. Jag vet att Carl Bennett och fastighetsbolaget Balder också är med. Och det är så spännande, för att det kommer också skapa ett kanske världsunikt center för den här branschen. Och den satsning man nu gör, det är att bygga upp egentligen en mindre stad. Tanken är att man ska samla närmare 7000 personer som ska jobba i olika företag, och där man ska spilla över och ha en samlingsplats och spilla över kunskap helt enkelt, och ha en samlingsplats för det här området. Och om vi har tur så ska vi försöka klippa in en liten film så att ni får en känsla för det i efterhand här nu på den här sändningen. Men den satsningen, så att ni får en storleksordning, den är ungefär i storleksordningen 4 miljarder svenska kronor, och man är redan igång med första delen, men nu växlar man upp det här ytterligare. Och det har väl kommit, kan man säga, till följd av pandemin, där man ser hur viktigt det här området är och hur det påverkar hela världen och mänskligheten.
Och det vore ju fantastiskt spännande att Västsverige skulle bli världsunikt även inom det här området. Och då får vi två enorma intressanta centra som ja, kanske kommer att bli världskänt som sagt. Jag vill avrunda det här med också kanske komma med en spännande sak men som också är lite tråkig. Vi hade igår, som jag inledningsvis nämnde, ett seminarium om framtidens nya stambanor. Det är ju så att kapaciteten på våra järnvägar, framförallt Västra stambanan, det är den som går mellan Stockholm och Göteborg, men också Södra stambanan, Stockholm-Malmö, den är brist på. Det är brist på kapacitet, tågen kommer inte fram och det gäller både för persontåg men också för godstransporter. Godstransporterna är oerhört viktiga vet vi för att de ska kunna nå till exempel Göteborgs hamn som är Skandinaviens ledande hamn och som hela svenska näringslivet är beroende av. Här är stor kapacitetsbrist och man har stött och blött den här frågan länge hur man ska lösa den. De flesta partier tycker att det är bra att bygga helt nya järnvägar för att därmed öka på kapaciteten men också få en helt annan möjlighet till snabba resor för människor och därmed också få upp en regionförstoring. Och i vårat fall, i vår region, så är det alltså ny järnväg där det inte finns någon järnväg. För det skulle innebära att vi skulle bygga ut en järnväg från Göteborg först via Landvetter flygplats. Och bara det är ju oerhört intressant att få den uppkopplad till kollektivtrafik kan man säga. Och sen vidare till Borås. Och det är en stor pendlingssträcka Göteborg-Borås för oss i Västsverige. Och sen vidare från Borås till Jönköping där det faktiskt inte finns någon järnväg idag. Och sen kopplar an på Södra stambanan upp mot Tranås och sen Linköping, Norrköping, Nyköping och Stockholm. Och sen faktiskt är tanken att det vore fantastiskt bra att koppla an mot Arlanda flygplats också. Då får man två flygplatser som är kopplade till den här järnvägen. Det skulle öka vår regionförstoring, möjligheten att pendla. Vi skulle få lättare att få hitta ny kompetens och så vidare. Kom många goda exempel på det igår på seminariet och vi fick också veta hur det stod till med Fehmarn Bält-projektet. Det är ju ett stort projekt att bygga en ny järnvägstunnel under Fehmarn Bält mellan Danmark och Tyskland. Och det har man hört talas om ganska länge, men nu är man igång med det bygget och tanken är att det ska vara färdigt om sådär 10 år. Och det öppnar upp möjligheterna med restider från till exempel Malmö till Hamburg på runda slängar 2,5 timme. Och ni kan tänka er vad det här skulle betyda, att man knyter till sig det starkaste finansiella centret i Tyskland med oss uppe i Skandinavien. Men inte nog med det, man visade också på att det finns stora brister i prognosmetoder, beräkningar på samhällsekonomiska kalkyler med mera för nya stambanor. För de klarar helt enkelt av så här stora byggnationer, för det har vi inte gjort i Sverige sedan 1800-talet. Och det är ganska tråkig information tycker jag, därför att då har inte politikerna rätt fakta att fatta beslut om. Och ännu tråkigare är det att väldigt många politiker i Stockholm, i de partier som är emot utbyggnaden av nya stambanor, tycker att det inte är intressant med den här utbyggnaden. Man känns lite som att man inte känner till hur viktigt det är för oss och att man kanske också struntar i hur det går för södra Sverige. Och det tycker jag är allvarligt för att i den här delen av Sverige så bor det så här ungefär 4,5 miljoner människor och vi kommer bli fler inom ganska kort tid. Så vi kommer jobba vidare med att förklara fakta och hoppas innerligt att vi får igång de här byggnationerna inom kort. Och för oss i Västsverige så är ju först och främst sträckan till Landvetter flygplats och Borås. Men man kan inte ha ett stickspår bara till Borås utan givetvis måste man fortsätta mot Jönköping. Men vi kommer tillbaka i den frågan och därmed så vill jag avsluta. Vi hoppas att vi får in en del information nu om GoCo Health Innovation City. Och i övrigt så hoppas jag att vi ses nästa vecka. Tack för att ni tittade och på återseende. Global health challenges can only be solved together. What excites me about the GoCo project is that it really is a physical representation of the belief that our company has had for a long time, which is that great science comes through collaboration. I expect GoCo to be a vibrant place where people will go not only from Göteborg, but also from other parts of Sweden or even internationally. We need to invest in knowledge to be able to be attractive. When you're combining this, academia with industry and the university and the hospital and the patients, something great will
come out of this. I would also put in the students here because they are the future leaders. This combination can be something extraordinary. Talking about, you know, 100,000 square meters of space for life science research, potentially 250 companies, 7,000 people, that interaction is going to create a vibrancy and an energy on the site that is going to hopefully make Gothenburg one of the premier life sciences ecosystems in Europe. And I think this creative unplanned meetings actually is what drives innovation on both on an individual and on an organizational side. If you want to build something, you have to have the competitive edge in a very, very competitive world. And to do that, you need the best and the brightest around you. And I hope that GoCo will achieve that position.